år sedan så åkte jag och Kasper till en sjö för att testa ett nytt öringsvatten. Kasper hade vetat om det sedan tidigare och vi rullade upp dit. Och det som hände där, det är så sjukt. Det är det sjukaste jag varit med om. Man har ju liksom jagat de där drömöringarna i flera år och när det väl inträffade var det är så sjukt. När vi åkte upp den dagen så sken solen, det var bra väder. Vi fiskade på där i typ 20 minuter och plötsligt så ser jag en enorm öring komma simma bara några meter från land. Och det är jag och Kasper kastade dit och till slut så rycker det till i min lina och kampen är igång. Satan, vilken öring. Jag hann inte ens veva så hög. Ser du öringen? Kolla, jag bara såg en simma. Åh, oh, satan! Det är fan en 2+ eller 3? Nej, den är typ 1,5-2. Den är men filma på fisken! Ja! Men ta upp han! Jo, men vad ska jag göra? Jag får inte upp han! Men jag... Jag såg han komma och simma! Nej. Kolla, ser du? Filma då! Ja! Vilken jävla öring! Åh jävla, jag får adrenalin! Åh, vilken sär! Ja, men han är inte bara veva. Åh. Han sitter bra. Mycket pengar det där. Inte veva. Nej! Åh, jag trodde jag tappade. Åh. Men vad har han på bevis? Vilken jävla öring! Vad har han på bevis? Nej, det är fan inte! Nej! Kan inte jag ta spöet och så backar jag sakta bakåt? Nej. Och sen bara... Nej. Då kommer jag få skit för dem. Ja, det kommer. Ja, nej! Åh, jag är så glad att se det. Alltså, Maka, det här måste du... Det här är fan... Åh, satan, vilken... Alltså, det här är sjukt. En riktig fjällfisk. Nu vända. Alltså, men vad fan ska jag göra? Jag får panik. Ska jag? Ann. Gå bakom. Nej. Låt den gå. Alltså Maka, mina ben bara skaka. Men jag då? Det är jag som får leva in den. Kommer du på mig? Jo! Ja! Till slut så var öringen i hoven. Det går inte att beskriva känslan, det var helt sjukt. Alltså den känslan, med liksom, när vi har hoppat upp den, det går inte att beskriva. Det är så sjukt, jag vet att jag kommer aldrig få uppleva någonting liknande igen. Hela det där fiskeåret egentligen var ju helt sjukt. Vi landade ju många fiskar som var nya PB:n och liksom bra fiskar. Det 2016 var verkligen ett år jag kommer minnas.